Sitter här med Akilles Adnan. En stor applåd här! Hur känns det? Jo, det känns jävligt bra. Precis efter vinsten, men som sagt, jag sa till det sa tidigare. Jag har inte kört träning så hårt. Jag har varit borta i ett år, men nu är jag tillbaks. Jag har kört verkligen bara i 3 veckor stenhårt här inför den här matchen. Sen kändes det så bra som fan. Men kunde bli bättre. Ja, det såg inte så för mina ögon fall såg det ju väldigt bra fysad ut. Killen du möter, han verkar ju också en bra fysik. Vad tyckte du? Jävligt stark kille, bra hjärta. Fysiskt bra, men bra hjärta hade han också. Det är väldigt... Ja, det är inte så många boxare som har det där hjärtat som han hade. Och, ja, fan, han var riktigt bra. Det var en riktigt tuff match. Ja, för vi som gillar att fightas. Du blir ju pappa för lite tråd. Ja, det har inspirerat mig jättemycket. Min dotter är mitt allt. Och... Jag är lite besviken att hon kan inte vara här, men hon är sin liten i alla fall, så hon förstår inte. Men nästa gång när det blir match, 100% hon är här. Och jag verkligen, jag tror inte att hon ska bli boxare. Det är tennis ska hon satsa på. Hörru Akille, stort grattis på vinsten, och vad händer här nästa år, några planer? Det är bara att köra hårt, stenhårt. Nu året ut och sen får jag se vad som händer, vart det tar mig. Men jag vill köra matcher så fort som möjligt. Det är det jag ser fram emot. Kanon. Stort grattis igen och stort lycka till i framtiden. Bra kört. Nästa gång kommer jag vara mycket bättre. Det kan jag lova dig. Det litar vi på. Min högra hand på. Tack.